är jag. Om jag bara och liksom äter gott och sen en underhållning och sen bara... Alltså man är så fylld med grejer så det är klart man inte kan få kontakt med sin... Man är igenproppad. Det är liksom... I Asien så säger de liksom töm din empty your cup. Det kan inte komma in någonting nytt i det om du inte empty your cup. Och så är det med oss. Våran kopp är svämmar över av Babylon och deras bröd och cirkus. Och sen kolla bara på underhållningen, underhållningsbiten. Gaming, tv-kanaler, serier, sport. Vad vill du ha? Vilken sorts fotbollsspelare vill du ha? Vi har 7000 varianter. Precis den du gillar kommer vi kunna ge dig. Och sen inte minst sagt, det som påverkar oss som porr till exempel, vad det gör. Man säger till män bara, men väl vilken vill du ha? Och bara förnedrar alltså, sig själva och alltså, du vet. Ja, så ni ser, det här är bröd och cirkus. Hela den här buffén som Babylon serverar. Och som gör, vad är det som gör att vi somnar in och blir så där groggiga? Så att vi inte kan se sanningen. Det är för att vi går och äter utav deras buffé. Och vårat sinne, våra mage, vårat nervsystem. Vi har ju liksom... Vi har bara ätit det där hela vårt liv. Och vi har tittat på våra föräldrar när de har ätit det idag hela deras liv. Och vi kan inte ens börja ens och trassla upp det. Tänk dig det som en så här liten garntrassel. Vad ska du börja trassla upp det någonstans? Och så säger någon, men jag ska börja meditera lite. Så säga. Det är, ja, förlåt. The end game med... Ja, det gör det. Det gör det. Ja. Ja, no, det sker ju liksom någon form av... Ja, det börjar gå in i absurdum allting. Så är det ju. Alltså, jag har ju en biblisk syn på det. Och... Det står ju så här, alltså man läser gamla och nya testamentet. Jag uppmuntrar er att göra det. Även om ni inte är troende, om ni bara vill liksom förstå var vi är någonstans. Läs om de här, det står liksom på upprepade gånger. Oj, de här rikena dyker upp. Och sen vad är det som händer? Över en natt så bara rasar det ihop. Det är cykeln. Jag tänkte det finns några grejer skrivna om det. Människan blir högmodig. Tack ska du ha. Så det liksom, vi sätter igång de här cyklerna, njuta av livet, människan blir högmodig, man bygger upp de här systemen, man börjar förtrycka folk och det är det vi börjar se nu. Människor hamnar i slaveri, typiskt sett i Babylon om man kollar på den historien, så vad var det som hände? Människor blir förslavade i Babylon och det är vad vi ser, det är vad vi är redan nere, vi fattar inte men vi tänker ju, jag har inga bojor och därför är väl inte jag förslavad. Men det är vad som sker är att de här på toppen, de blir ju helt mer och mer förvirrade och mer egentligen förtryckande. Och vad som händer till slut är att folk ropar ut till sin skapare och ber om hjälp. Det är vad jag tror. Och historierna, vad som upprepar sig i Bibeln är att människorna kör fast, man gör de här misstagen. Man börjar bryta mot den här lagen, mot de här sakerna som vi inte ska göra. Att vi inte ska... Liksom se på varandra. Vi ska inte, en kvinna ska inte se på en man med vällust. En man ska inte se på en kvinna med vällust. Vi ska inte utnyttja varandra. Vi ska inte stjäla från varandra. Alla de här lagarna som finns. Och när vi liksom börjar bryta mot de här. Då åker vi in i fångenskap. I ett babyloniskt system. Där förtrycket blir större och större. Ända tills människor vänder om. Det är vad jag tror. Det är vad jag tror är nyckeln. För när vi säger okej, okay, jag vill inte äta den här äckliga födan längre. Det här smakar inte gott längre. Jag ser att det här är inte bra för mig. Jag har ju testat det. Jag ser varenda gång jag äter det så mår jag illa. Och det är när folk får nog när de har kommit dit. Och när man är för det här är en process. Alla vi är i olika ställen när det gäller detta. Men när man är i hjärtat är mogen och säger Gud, jag är trött på detta. Jag vill inte ha det här. Jag vill ha någonting annat. Någonting som kan fylla mitt hjärta, som kan vara. Som kan vara längre än 5 minuter. För Babylon vill ju ge oss snabba kalorier. Och sen ska det vara en ny kick, tills vi är liksom helt
Och det är det jag vill visa er, vad Babylon är. En annan symbolik för det är ju, det här är också vad jag säger, det här inlindandet. En annan symbolik är ju det här människooffrandet. För man tänker sig, du vet, ibland så tänker man, de här baldyrkarna, de offrade barn och människor. Men vad som egentligen sker på massiv skala, det är att vi offrar ju oss själva hela tiden. När vi gör de här vissa saker så förlorar vi oss själva. Förr i tiden så var det mer tydligt att folk gav sina barn in i militären och så dog de någonstans på grund av någonting, vem vet vad. Helt i onödan liksom. Men nu det här offret är på ett annat plan. Nu är det inte liksom att vi ger våra barn till staten så att de liksom... Men nu är det vi ger våra barn till företagen istället. Våra barn liksom sitter bara i bara jobb. Vem är du? Vadå? Man liksom, vi offrar ju vårat inre. Så, och det här systemet, det äter ju på vårat inre. Och jag tror att alla har ju olika grader var man har kommit. Men någon gång så kickar en överlevnadsinstinkt in. Och det kickar in någonting som spyr upp Babylon. Som säger, jag vill inte ha mer av det här. Och som säger så här, jag vill veta, jag vill ha någonting annat. Och det är då, det är, alltså, förlåt, jag vill inte vara den som står här och bara pushar någonting. Men jag säger vad jag vet i sanningen. När vi är redo, det är då Jesus dyker upp i våra liv. Det säger jag på och botten och djupet om min själ och hjärta till er. Får jag bara fråga en sak snabbt? Jag menar inte heller att säga något. Men hur vet vi att det är Bibeln som är det rätta? Hur vet ni att det är Koranen? Eller hur vet ni inte? För många år sedan så kollade jag på dokumentären Zeitgeist. Ja. Och där förklarade de att alla religioner faktiskt har kommit från en och samma. Bara att de har olika namn på som Moses eller Jesus eller Isa eller vad han nu var i de olika som... Ja. Så vad är det som säger att det är just Bibeln och vad är det som säger att inte de har lurat oss? Men vem har skrivit det? Ja, jag vet. Ja, det är en bra fråga. Det är en bra fråga. Det var exakt så. Det var exakt så. För min del hände det på ett annat sätt. Så att säga. Men jag kan säga så här, kolla upp de påståenden som görs där. För det är steg nummer ett. För när man tittade på det så stämde det inte. Jesus var inte alls född den 25. Han var inte alls, han hade inte alls någonting gemensamt med de här soldyrkargudarna. Jesus är den enda som sa det, att han är vägen, sanningen och livet. Han var den enda som levde rent. Kolla på de här mytologiska figurerna. Kolla på Apollon. De har ju liksom sex med djur och dödar och mördar. Kolla på de andra figurerna och jämför dem. Alltså, men varför inte Mohammed vägen? Men kolla på, vi måste läsa. Jag kan säga så här, jag var inte alls intresserad av att bli kristen. Jag tyckte inte alls det var coolt. Liksom. Jag tänkte med buddhismen och meditation, det var ju lite mer coolare och acceptabelt. Men jag kan säga, det som hände. Där sitter han. Jag träffade på en galen kille där, Tommy, du kan bara resa upp. Förlåt att jag kallar dig galen. Jag sprang in på ett kontor. Hans chef stod bredvid honom. Och han kände bara i sitt hjärta, jag måste berätta om Jesus för dig. Och jag tänkte bara, vad är det här för galning? Liksom? Och det började hända grejer. Så jag kan säga, det enda jag kan säga till er är prova. Be till Buddha. Be till Mohammed. Testa, se vad du får något resultat. Be till Jesus. Se vad som sker. Skillnaden är när du ber på någon, den riktiga skaparen. Det blir som den här elapparaten som tar och pluggar in sig och det finns el. Är du med? När du bara känner, vad är det som händer? När du känner liksom att någonting händer i hjärtat. då har du kopplat in på någonting. Och det är det, liksom, det är det man vänder sig till. Inte till någon präst eller någon bok. Liksom. Det är det här verkliga, det som är. För vad jag vet är att våran skapare är en levande skapare. Det är inte någon gammal dammig bok. Utan det är någonting som han kommer och liksom och visar och markerar och gör sitt avtryck som man bara... Och det där var nytt. Jag har upplevt många saker. Jag vet mitt känsloregister. Men det där var nytt. Så jag uppmuntrar er att prova er fram. Jag ska avsluta ännu snabbt. Jag ville visa er en annan sak. Kolla våra kungligheter. Ska vi ta alla frågor? En kort kommentar bara. Ja. För apropå den frågan som har kommit här. Man kan ju säga att allt det som du har beskrivit
här med systemet som vi kallar Babylon och hur det styr i världen och har styrt i världen genom världshistorien. Det står ju beskrivet i Bibeln, i Danielsboken och i Uppenbarelseboken. Så att man kan ju bekräfta precis allt. Ja, man kan på ett intellektuellt sätt bekräfta också. Det stämmer, för de äger det. Ja, det är. Gå in och läs om Babylon och vilka de är. Och så jämför nu med det här som jag har visat er. Och gå in på World Economic Forum och kolla på vad de håller på med. Och så kommer ni få en bekräftelse också. Så allting ska ju linjera upp. Det som är sant, det ska linjera upp både med känsla, med färg och form. Och det är det som är det fina med sanningen. Allting stämmer överens och blir liksom rätt. Jag kör på. Kan vi göra så här att vi tar alla frågor i slutet och så kan jag känna att jag bara kan gå in i mål med det här för sorry. Men jag ville visa er att vilka är de här kungligheterna då som säger sig vara kristna? Frimurarna säger sig vara kristna, våra kungar och kungligheter säger sig vara kristna. Ser ni här då en annan variant utav där i Nimrod, en annan variant han hade på sin solsymbol. Ser ni den? Ser ni den där? Ser ni den där? Den här är svenska kungafamiljens serafimorder. Det högsta orden som finns i Sverige. Och de här människorna, jag var där och gick i det här slottet. Och i många slott så här, guldbeklädd. 50, 60, 70, 80 stolar som kostar x antal stycken. Alltså någon har jobbat för de stolarna. Vad är det för människor som får andra människor slita för att kunna guldbelägga väggar? Det är liksom, ja, det är absurt. Man ser ju här nu då att de här, det är det vi pratar om. Det här är inte olika grenar. Vatikanen, frimureriet, alla de här olika teosoferna, det är en och samma gren. Vi snackar om en och samma gren. Det är som i Sovjetunionen. Det har en media i Sovjetunionen. Den enda skillnaden är nu är att det är som att de visar massa ansikten och säger att vi opponerar oss mot varandra egentligen. Det är samma. Det är en och samma entitet vi pratar om. Det vet vi också när vi pratat om PSYOPs och olika liksom politiska rörelser och till och med alternativ media många gånger. De älskar att starta gräsrotsrörelser. Det är deras specialitet. Så att vi alltid, liksom, du kommer loss från en fälla så står den där, välkomna. Välkomna här, nästa fälla. Och det är de här familjerna. Det är samma familjer hela tiden. Det är de familjerna. Baldyrkarna. Vad var baldyrkan? Makt och pengar. Baldyrkan var witchcraft. Det är det som är essensen av deras spiritualitet. Att utöva inflytande på andra människor. Få andra människor att göra som man vill. Det var precis det kungar. De gör sig till gudar. Och sen ska de få andra människor att göra som de vill. Essensen av witchcraft. Och vad säger då Jesus då? Kolla som en kontrast. Jag vill bara visa att det är en total kontrast. Han säger liksom, vi ska inte liksom manipulera med andra människor. Du kan inte älska så fort jag vill ha någonting utav dig. Om jag är här liksom för att tjäna pengar eller få liksom att göra någonting. Då kan inte jag möta er längre. Då är inte jag längre ärlig med mitt uppsåt. Och det betyder att jag inte kan vara älska er egentligen. Som jag liksom, förstår ni vad jag menar? Så en människa som har ett uppsåt med andra människor. Och det här är vi skyldiga. Alla här inne, vi är fällda med de här sakerna. För vi manipulerar med varandra. Våra familjemedlemmar och försöker liksom. Det är så vi har blivit lärda. Alltså, det, så är det. Vi är deras system. Vi är så upplärda. Och ju mer du lär dig i den här konsten, desto mer utvecklad är du, sägs det. Desto mer har du avancerat och du kan få bättre jobb och bättre... Vi tar frågorna sen, snälla. Inte lärda, programmerade. Programmerade, ja. Det är exakt vad det är. Men jag vill också påvisa med det här, just att det där witchcraften de håller på med. Det är den också som vi vanliga människor också har anammat. Vi gör det utan att tänka på det. Vi kallar det inte för witchcraft, utan jag vill bara få min vilja igenom. Och ofta så gör vi det undermedvetet då. Det är ju den här anden, det som det stod innan, kom ihåg det stod att olydnadens ande är i de barnen. Det är den anden som råder i världen. Och här ser vi då, det är kungligheterna. Och jag tror egentligen att de här har aldrig tagit ett steg tillbaka. De här är samma människor som äger företagen idag. Det har inte skett någon...
Att de var, oh, men nu, ja, men vi bara lämnar över till er upplysta nu. Ni går in i upplysningarna, men vi lämnar över alla rikedomar och makt till er. Och så får ni välja hur ni vill göra. Det är klart, det är ju inte har hänt. De har aldrig lämnat över någon makt till oss. Och med det här sagt, liksom, nu liksom, jag vet att det är många, nu liksom jag säger många grejer. Vi har alla erbjudanden av samma nåd, så att säga. Även de här människorna, samma erbjudande om nåd gäller för dem. För vi är alla vi är liksom insyltade i det här och ätit av dåliga frukter, så att säga. Så samma... Här är, vad väntar jag skriva här? Oh, just det, här är kungen, är ju överbeskyddad av frimurorden. Det kanske ni vet. Han var det innan. Men så här, innan så var han stormästare per tradition. Men nu är han ju bara överbeskyddare då. Samma grej. Kungligheter, frimureri, en och samma entiteter. Kolla solsymbolen på den killen. Och här är det då, spela sina egna motståndare. Det här är någonting som vi har pratat mycket om, det är Martin och Patrik. Och det här är någonting som jag känner inte alls har kommit ut så mycket i jag vet inte vad vi ska kalla oss, i våra sammanhang, människor som följer alla de här kanalerna. De här människorna är experter på att skapa gräsrotsrörelser. De står med sina nät, så om du är en fisk och du har undvikit den stora fiskebåten, så står en annan fiskebåt lite längre bort. Och sen så har det en annan fiskebåt, ja. Och sen har de, det är filter lager på lager på lager. In i deras organisationer, in i deras grupper. Ja, men vi ska liksom gå mot ljuset tillsammans, och det är deras. Och vi, hur ska man säga, vi kan inte tänka oss att någon kan göra så mot oss. Alltså man själv kan ju aldrig kunna tänka sig lura någon på det sättet. Men och det, jag tänker inte, jag kan säga så här. Om jag hade gett exempel här, så hade jag ju stött mig med väldigt, väldigt många. Om vi hade börjat bara kasta ut här namn, vad jag tror är sådana här exempel. Jag kan bara säga så här. Var försiktiga. När ni möter människor och sådana här ledare som ni känner att de inte kan möta er öga mot öga så här. Jag vet att jag kan stå med varenda en utav er så här, öga mot öga. Jag har ingenting att ta, eller så. Jag vill ju här för att ge. Men när man börjar se tendensen när någon börjar, du vet den här rörelsen av manipulation egentligen. När man börjar känna sig att den här människan uppskattar inte mig egentligen. När man börjar, stora varningssignaler. Och det finns många utav dem. Vissa är det givetvis utan att veta det. Väldigt många är det, och de vet vad de gör. De vet exakt vad de gör. Och det är deras jobb att ta hand om sådana här människor som har kommit loss från stora nät. Och fånga in dem i mindre fiskenät. Så var försiktig. Och bara ni kan liksom börja. Bara titta. Bara titta och försöka urskilja. Ja. Här är till exempel, här säger de, whenever people need a hero, we will supply him, säger de. Det är så himla talande. Och sen bara så, de skickar en Obama till oss och bara, whoa! Sen skickar de en Trump, whoa! De säger det, vi skapar hjältarna för er. De vet ju nu med metadata, så vet de ju mycket mer än innan. Nu kan de ju verkligen skräddarsy en hjälte som precis passar din smak, och så skapar de en situation. Så om du är väldigt trött på rött, ja, men då kommer de ju ge dig en blå, och sen när du blir väldigt trött på blå, så blir det något nytt, och så runt och runt och runt om igen. Och det är ju typiskt politiska cykeln. Någon blir vald och han ska rädda oss, och han ska ändra, och så var det samma grej, och så nästa gång så är det samma. Nu kommer han gå emot, och de vet exakt vad de ska gå på, och han kommer rensa, och det kommer rena, och det andra, det är samma. De vet, de känner oss bättre än vad vi känner oss själva. Och de, ja, jag tycker det är viktigt att bara, för min del, jag röstar inte. Kan inte tänka mig gå på någonstans och sätta min röst på någon. För när man röstar på någon, så ger man ju sitt stöd till den människan. Och då har man en del av den notan också. Vad den människan gör, då man säger, men du har ju gett faktiskt din auktoritet till den människan. Så för min del, systemet, buffén är deras. Alla som står uppe på såna här val
höger och vänster och mot rasism, för rasism, whatever. Det är deras buffé. Mitt tips är, ät inte utav deras buffé. Och här är ännu mer av det liksom. Det var ju jätte på olympiska spelen. De bara visade så här övertydligt. Det här med underhållningen. De skickade ut en så där 50 artister inom loppet av 10 minuter. Så pa, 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 pa. Artist, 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 artist. Spice Girls och det ena och det andra.